Den här utmaningen handlar om att få folk att säga "vad sa du?" eller "sorry" så många gånger som möjligt. En poäng per gång de säger det. Över till Oslo. Hej, jag undrar, vet du någon bra italiensk restaurang vi skulle mötas borta? Vilken adress har du? Tågerfond. Vad sa du? Tågerfond. Nej, du är dessvärre. Det vet jag inte. Nej, okej. Okay. Vad är det från? From Germany. Einstein. Sorry? Einstein. It's Liberich Einstein. Ah, okej. Okay. Einstein. från fotbollstidningen. Sådär. Från fotbollstidningen. Fotboll? Ja. Yeah. Varför är på i den? Vad sa du? Vilket lag? Håller med. United. United. Och har du något där på det, som det är i år där? Vad sa du? Vilken match som du tycker har varit bäst i år? Samtliga har varit dålig. Så det... Ja, det är ingen som har varit bra, eller hur? Ja. Har du sist på toppen varit där? Vad sa du? Tycker att han har varit bra i år? Holland? Ja. När han har varit frisk? Ja, han har varit riktigt bra, eller hur? Ja, okej. Okay. Vad har du där då? Vad sa du? Och vad har du för position där? Position? Ja. Mittbana. Jättebra. Ja, så undrar jag vad du har. Vad sa du? Bara vill ha ditt namn igen. Ursäkta mig. Jag skulle köpa en och säga vad man säger. Vad sa du? Mötterna. Jul. Hela jul. Jag springer som mötter. Och sitta. Jag sitter bra. Full fart. Ja. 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 Hej. Hej. Förlåt. Får jag fråga dig? Vad sa du? Får jag fråga dig? Vet du, jag kommer till flygplatsen. Ja, med tåg. Med tåg? Ja. Och det då? Med filitåg, ja. Okej, vilket gång? Vad sa du? Vilket gång? Filitåg. Är det norsk eller svensk eller dansk? Ursäkta, kan jag fråga dig en fråga? Jag ska till Karl Mene Hanfeld, vad det var. Varför sa du? Vet du var man här var där? Vad sa du? Vet du var han var där? Vad sa du? Var man? Vad sa du? Ursäkta, vet du var han var? Vad sa du? Nej, vart går du här var? Var det var? Inte. Va? Vad sa du? Ja, jag undrade bara om det där är Karl Johan. Tack snälla. Jag ska springa allt jag tagit in till Oslo. Vad sa du nu? Jo, jag ska ta tåget in till Oslo. Du ska ta tåg? Aha. Till? Vet vi. Jag säger väl lilla Thomas här, inte tillbaka. Nej, jag förstår inte. Kan du engelska? Ja. Yes. I'll take to a train. You want to take a train? Mm-hmm. On till? Jag säger, pass, was no way in running around. Ursäkta, jag vill komma till rullibana. Vad sa du? Jag vill komma till rullibana. Vad sa du? Jag vill komma till rullibana. Jag gick på tredje frön och hittade inte hem. Vad sa du då? Att jag gick här och så hittade jag inte hem. Men nu är jag ju hemma. Är det bra? Ja, så bra. Ja, det är inte så bra när det går.